alla Värmlands utmaningar. God jul på er. God jul. Det är 24 idag så vi ska öppna. Lakris, snälla. Vindstyrka 15. Ah. Nu ska vi få... Ska du ha den lilla du då? Mm. Fy fan, ska jag behöva ta den stor? Och den såg ju väldigt... Titt skillnaden då. Jo. Ja, ja. Åh. Vi säger hipp och happ och god jul. Ja, hipp och happ och jul. Jo jul. God jul. Skål. Kom igen, se. Alltså, kom igen. Det gör så ont. Nej, det gör så ont. Jag ska testa först då. Vi kör in på det. Han var för fan snäll på julafton nu. Han kanske har gjort någonting med min, jag vet inte. Han börjar växa. Det låter lite fel då, men... Styrkan växer. Ja, jag känner den nu. Jag har lagt i gospepper nu. Den bygger ju den. Ja, den var det drag i. Lite grann. Ja. Jag känner mest på runt hela tunga. Men... Fyra sätter jag på den. Jag har satt en trea. Styrkmässigt fem. Ja. Ja. Nej. Men... Det var den julafton. Ja. Jag hoppas han lugnar sig innan den ska äta julmat. Ja. Jag hoppas jag med. Nej, men det var väl allt för nu. Ja. Så vi önskar er en riktigt jävla god jul. En god jul, ja. Ja. Jag hoppas att ni får jävligt trevligt och har det underbart. Så ses vi på nyår. Vi har en lucka kvar. Ja. Hej. Hej på er.